Hejsan, hejsan. Vi har en speciell typ av Taylor-polynom som kallas Maclaurin-polynom. Som egentligen, behärskar vi Taylor-polynomen så blir det här blir nästan till och med enklare då. Men vi har en specifik term på det. Det är om vi är intresserade av att approximera en funktion i origo. Det vill säga att x0 är lika med 0. Då funktionen, den här polynomen som vi approximerar blir mycket lättare. Det kan ni själva se när ni ser på den här. Hur vi skriver Taylor-polynom. Stoppar vi in x0 lika med 0, då försvinner ju den termen. Så att hade vi haft ett Taylor-polynom, då hade det istället för x här så hade det stått, nu fick jag röd färg, men nu kör vi rött. Det hade stått x sådär. Och istället för den här xen här så i Taylor-polynom står det x minus x0 uppe till n. Men stoppar vi in då att x0 är lika med 0, så blir det här lite lättare då. Då komprimeras det till att bara bli x här och x upp till n här. Så det här är egentligen bara en lättare form av Taylor-polynom. Men man måste ju veta, känner man inte till vad termen Maclaurin-polynom är, då är det ju omöjligt att veta liksom. Då är det omöjligt att veta att det är samma sak som ett Taylor-polynom i origo. Men det är det. Och på motsvarande sätt så har vi då någonting som går upp till x upp till n. Att vi utvecklar det till det, då säger vi att nu har vi ett Maclaurin-polynom av grad n. Okej, så nu säger jag, nu vill jag intressera att bestämma de tre första icke-nolltermerna i Maclaurin-polynomet till f av x är lika med x eller x plus 1. Okej, så nu ska vi bara utveckla det och se att vissa termer kanske blir 0. Men vi ska vilja ha tre termer som inte är 0 då. Så hur gör vi då? Jo, precis som när vi har Taylor-polynom så behöver vi bestämma derivatan. Det här är en sammansatt funktion. Så vi deriverar först den där lilla killen och håller den här lilla tjejen konstant. Så då får vi ln x plus 1. Sen så ska vi hålla den konstant och derivera den där tjejen då. Så då får vi x delat på x plus 1. Så det är första derivatan. Vi kan göra så att vi utvärderar alla under tidens gång och ser när de blir noll. F av, jag skriver här uppe, det är kul. F av 0, den blir ju 0. För x blir 0 och ln av 1 blir 0. Så det blir 0 gånger 0, definitivt 0. Den är 0, så vi måste ju minst ha tredje derivatan. Minst ha tredje derivatan. Vad blir den här om vi har 1? Förlåt, om vi har 0. F prim av 0, blir den också 0? Den första blir 0. Ln av någonting, nej, ln av 0 plus 1, ln av 1, det blir 0. Den här blir också 0 då, så då får vi 0. Okej, okay, hoppas vi inte måste göra jättemånga derivater här. Vad får vi här nu då? F bis av x. Då får vi att vi ska derivera den här. Det är bara en sammansatt funktion. Det är inga problem med den här. X plus 1. Sen har vi den här som vi ska derivera, en kvot. Ja, då deriverar vi den med kvotregeln. Så deriverar vi den här, håller den konstant. Sen ska vi dra bort den här nedre derivata gånger den, så vi ska dra bort den. Och sen ska vi få här nere ska vi ha den här i kvadrat. Ja, så det visar att den där blir... Xen kan vi stryka, så här blir bara 1 delat på x plus 1 blir 2. Det kanske är lite förvånande, men den här funktionen, eller den här lilla rackan, den kan vi faktiskt skriva om på ett finare sätt om vi skulle vilja det. Och då behöver vi inte använda kvotregeln, då blir det, i så fall skulle det bli uppenbart att det blir den där som vi får. Okej, så då var det andra derivatan. Vad blir andra derivatan i 0? Först blir den 1 och sen den här blir också 1. Så den blir 2. Ja, skönt. Där har vi första termen. Tredje derivatan. X. Deriverar den här. Nu har vi ändå på x, då får vi minus. Sådär. Sen ska vi derivera den här. Och det här är nu... Den kan få stå så här fint.
Ja, jag ska alltid göra sådär alltså. Ja, kolla, ibland lyckas jag. Så det är bara 1 delat på x plus 1 i kvadrat. Så okej. Det här blir då minus, jag får minus 2 delat på x plus 1 upp till 3. Sådär. Och vad blir tredje derivatan i 0? Ja, då stoppar vi bara in 0 här. Då får minus 1. Sen stoppar vi in 0 här och får minus 2. Det blir minus 3. Jag tror att vi har hajar systemet här. Och nu tycker jag dessutom att jag börjar få ont om plats här. Så det här kan inte ni göra på tentan, men jag ändrar talet nu. Till att vi ska bestämma de två första. Sådär, så får jag göra. Och nu har vi de två första här. Vi har f för andra derivatan. Den verkar vara 2 och f för tredje derivatan verkar vara minus 3. Så vi har två icke-nolltermer här. Så då blir vårt Maclaurin-polynom, om vi vill skriva det som m eller hur vi vill skriva det. Och om vi vill skriva att det är funktion av x, kanske. Eller om vi vill skriva då p av x som vi använde tidigare, det är vilket som. Vårt Maclaurin-polynom blir då, först har vi första, den blir 0. Sen har vi då första derivatan 0 och den ska vi då gånga med x minus. Ja, x minus 0 för det är Maclaurin-polynom, så den ska vi då gånga med x. Sen plus andra derivatan som är 2. Och den ska vi dela på 2 fakultet och gånga med x kvadrat. Sen ska vi ha plus tredje derivatan som är minus 3. Den ska vi dela på 3 fakultet. Och ha x3. Så hela det här boils down till att vi får x2 minus. Minus 3 delat på 3 fakultet, det blir ju minus en halv, eller hur? Ja. Minus en halv x3. Det här var ju fruktansvärt, men så kan det bli. Nu är vi nöjda. X2 minus en halv x3. Det är vårt, då har vi bestämt de två första icke-nolltermen i vårt Maclaurin-polynom. Och då säger vi att då är vi nöjda med det här. För det var det talet sa efter att jag hade ändrat lite i det. Ja, och så sa vi med det här. Så det här var ju inga konstigheter som vi såg här, utan det här var ju bara roligt liksom. Det var ju bara att derivera en funktion några gånger liksom. Och på tentan, eller om vi ska göra det här för skojs skull hemma, så har vi ju tid att dubbelkolla så att allting blir rätt och så vidare. Och sen skulle vi också då som sagt kunna skriva om den här roliga killen. Eller tjejen, vad jag nu kallade den. Skulle vi kunna skriva om och se att det verkligen blir så vi kan derivera till det. Så det här är inga svårigheter, utan det har vi koll på hur formen för ett Taylor-polynom och formen för ett Maclaurin-polynom ser ut. Då är det bara derivering och sen är det inga knixigheter med det, utan derivering följer bara derivingsreglerna. Så har vi koll på dem så löser vi det här med Taylor och Maclaurin-polynom ganska rätt också faktiskt. Yes. Och som sagt, det kommer visa att det har väldigt, väldigt många roliga tillämpningar här, så att det är bara kul liksom att hålla på med det här. Ja, men jag får tacka så mycket för den här filmen. Så får ni öva på det här och så kanske vi syns igen. Jag vet.